Hej och välkomna till Redeye. Railcare släppte nyligen en upplyftande Q1-rapport och vi träffar bolagets VD Mattias Remal för en kort pratstund. Välkommen Mattias. Tackar. Ni hade ju en stark inledning på året. Kan du kort sammanfatta första kvartalet? Ja, det är ett jättebra kvartal. Det är en stark rapport vi presenterar idag. Det är den högsta omsättning vi någonsin har haft i ett första kvartal och det gör vi med förbättrade marginaler också som faktiskt är en bit över vårt långsiktiga mål också. Ni gjorde nyligen en omorganisation i ledningen. Kan du berätta om den också? Ja, men det gjorde vi och det här är enligt plan. Det här har varit på gång en tid. Nu tog vi beslutet att göra den här och anledningen är att vi har vuxit ganska mycket. Vi behöver också växa in i den kostymen så att säga. Och därför passar vi på nu att göra den här förändringen. Så att Lisa Borgs blir våra nya CFO. Jag har ju haft 2 roller i princip sedan jag kom in i företaget. Och nu blir hon CFO, vilket jag är väldigt glad för. Lisa har ju jobbat med oss en ganska lång tid så hon kan verksamheten väl. Sen Jonny Granlund fortsätter och med entreprenadsidan där han fullt ut nu tar ansvaret för den delen och även maskin och försäljning. Och sen har vi Johan Hansén som har byggt upp våran transportverksamhet som nu är en väldigt stor del av koncernens totala omsättning. Så att det är vi 4 som kommer ingå i koncernledningen framöver. Då får vi prata lite om de olika affärssegmenten här då. Vi kan väl börja med Entreprenad Sverige. Hur gick det här i första kvartalet? Ja, lite sådär. Snöprojektet är inga konstigheter. Det var till och med förlängt. Mars ut delar av det i alla fall. Våra plogar fick köra hela mars ut då. Normalt sett avslutar vi i mitten på mars. Det här kalla vädret och snön som gjorde att vi förlängde snöprojektet har tyvärr inneburit att vi är ungefär en månad sen med sommararbetena. Så att vi har kommit igång i mitten på april. Det har varit väldigt kallt, det har varit både tjäle och snö. Det här har också påverkat vår liningverksamhet som också kom igång senare i år. Så vi kommer säkert att ha följt upp nu med att hinna ikapp och jobba ikapp det här under året. Ja. Ni har anställt fler operatörer såg jag. Ja, det har vi gjort. Totalt 9 stycken som vi har anställt och det är ju ett tecken på att vi tror väldigt starkt på en fortsatt tillväxt. Så att vi måste förbereda oss och ta in dem. Det tar ju en stund att utbilda dem och få dem att bli duktiga operatörer. Ja. Entreprenad utland då, det såg ju lovande ut här nu i Q1 i varje fall. Ja, men absolut. Vi har högre omsättning, högre beläggning, vilket är väldigt positivt. Sen ser vi också att de kostnadsbesparingar, de åtgärder vi har gjort ger också resultat. Så sammantaget så går verksamheten runt nu, vilket är väldigt glädjande för oss. Och sen då Transport Skandinavien, där verkar det vara fullt upp. Ja, men det är det. Då ska vi komma ihåg att LKAB har vi bara kört i reducerad kapacitet 1 månad. Trots det så går det väldigt bra. Vi har ju 4 nya beredskapslok om man jämför med fjolåret då, som är i full drift. Så totalt 5 beredskapslok som vi har kört under första kvartalet. Och så har vi i grunden då kontraktet med Kaunis. Så att det ser bra ut. Och sen maskin och teknik då. Ni jobbar vidare med den nya MPV:n. Stämmer bra. Den är ju fortsatt under utveckling. Planen ligger kvar. Vi ska ha den färdig till hösten. Så vi kan testköra den då och sen rulla ut den nästa år i full produktion. Ja, skulle du kunna säga någonting om utsikterna nu för er inför det här året? Ja, vi brukar vara ganska försiktiga med att prata framtid för vi är en bransch där det är ganska svårt att förutse. Men tittar vi på transportsidan så ser det bra ut överlag. Entreprenadsidan ser också bra ut både i Sverige och i England ska jag säga. Men det finns osäkerheter framförallt på hemmaplan. Trafikverket har en särskild händelse med anledning av deras införande de kallar MPK som är deras planeringsverktyg eller system. Det här har stött på stora problem. Många har problem med att få tid i spår. Vi har själva än så länge inte haft några stora problem. Jag hoppas att vi inte ska ha det framåt heller. Men det här är ett ganska stort problem ur ett nationellt perspektiv att vi får mindre tid i spår. Men så i grunden bra förutsättningar egentligen för året? Ja, men magkänslan är väldigt god. Det finns alla anledningar till att se ut på framtiden. Ja. Tack så mycket för idag då, Mattias. Tackar.